bakluckan. Han har fastnat bakluckan. Han har fastnat bakluckan. Han har fastnat bakluckan. Thank you.
en liten snack i bakskärmen. Abrahamsson får en liten åktur och hamnar på ytterkanten där. Och då får hon vända. På Pernby. Andra platsen ska vi säga var ju Isaksson. Klarar verkligen maskin och hoppar det. Kommer Ronny upp på två hjul. Ronny är borta. Han lägger ett varv där nere. Just go.
kommer få lite plats, kommer Jocke ut på insidan, Jocke ut mot ledningen. Kommer även Ledin och så har vi en rullig på Olofsson. Lägger sig på sidan och så går han åt andra hållet och lägger sig på den. Kommer lite rullig på den borta också. Han var bra med den Sandvikens killen och fel. Men på en liten del sida och så har vi en riktig rullning där borta. Det blir två varv och kommer ner på alla fyra igen. Riktig vänsterspåret. Kommer på ytten och så får han en lite bred sida. Han gör en sån långt ut och här kan han ner till. Yeah.
fått lite mer maskin och bilbord. Det är fått upp en annan segrarinna här och välkommen upp Anneli. Tack. Och du, stort grattis till segern. Tack så mycket. Men du, när man har vunnit det här, vet du vad som ingår då? Det ingår en stor kram ifrån spiken. Det var en svart flagga som kom ut där. Ryker lite illa där borta om sista bilen. Han klättrar och tvingas avbryta hitet och